Nu är det dags igen. Vi ställer tre av Fantasykanalens medarbetare mot väggen och ger dem 90 sekunder att förklara något de stör sig på i fantasyböcker. Den som inte klarar tiden måste räkna upp alla 2787 karaktärer i Wheel of Time baklänges. Halloj och välkommen till Fantasykanalen! Idag har vi ställd mot väggen. Vi har tre recensenter, Tillan, Linnea och Stefan, som har fått 90 sekunder på sig att prata om något som verkligen stör dem i fantasyböcker. Men innan vi får reda på vad det är så ska jag påminna er om att prenumerera på kanalen och tryck på den där lilla ringklockan-grejen så får ni notiser också. Men som sagt, Tillan, Linnea, Stefan, vad är det som stör dem? Tillan! Ställ mot väggen. Vad stör dig? Shoot! Det som stör mig i fantasy-litteratur är onödigt ordvrängeri. Det är vanligt förekommande, särskilt i klassisk fantasy, men även moderna författare tar sig till sig det språket med lite extra tillägg och sånt som inte tillför något i storyn. Det känns lite som att vissa författare gör det för sitt egna nöjes skull utan en tanke på oss läsare. För att de tycker det är lite förnuligt att lägga till lite extra saker som inte har någonting med handlingen att göra överhuvudtaget. Eller det kanske finns de som uppskattar det, men jag är inte en av dem. Men jag funderar på om det verkligen är någon som uppskattar det. Eller är det inte lite som så här kejsarens nya kläder, att man uppskattar det för man tror att man ska det, fast egentligen ingen som gör det på riktigt. Kritiker rosar och överöser med priser de här författarna som skriver så krångligt som bara går. Men det kanske också är lite kejsarens nya kläder, att de gör det bara för att de tror att man ska. Ja, jag vet inte. Jag kanske missar något. Men anledningen till att det stör mig så mycket, det är ju för att jag är en långsam läsare. När det är massa extra exter i texten och saker som läggs till och tillägger någonting som flämtar eller någon tanke som svär förbi som inte har med handling att göra, då tappar jag mitt läsflow. Och det är också den anledningen till att jag gillar att läsa just ungdomsböcker. För ju yngre läsaren förväntas vara, desto enklare blir språket. Ja, alltså jag tror att jag kanske är en sån som uppskattar det här. Eller är det här lite vitsiga liksom du är ute efter? Lite skojfriska så? Ja, det här är när man leker med språket helt enkelt. Låter ju underbart. Det är jättekul. Ja, det är andra som tycker det. Eller så tror ni att man ska tycka det. Vi bara tror att vi har roligt. Eller så kanske du bara är onödigt anti till om vi ska vara sådana. Onödigt ungdomlig. Oh, du är så himla fräsch. Jag tänker så här, exempel på vad jag menar är ju liksom Stardust-genren där det är liksom verkligen så här modern klassiker. Eller Terry Pratchett, jag kan inte ta mig igenom böckerna. Men sen Mats Strandberg också. Mm. Där är de här onödiga tilläggen. Jag har läst Cirkeln och där är det liksom tankar som flyger förbi som inte tillför någonting i storyn. Men det kanske tillför något om karaktären? Nej. Det är bara... Nej. Vill du utveckla det här? Men det är som när jag läste Cirkeln. Jag blev så förbannad när de skulle göra ett inbrott på rektors kontor och så en av karaktärerna, det var ju flera huvudkaraktärer, och så skulle hon gå in och så säger hon, och det var, hon var svettig och satte händer i fickan och då säger hon till sig själv, sluta svettas din feta kossa. Liksom, det spelar väl ingen roll att höra hennes tankar att hon tycker att hon är fet kossa. Jag tänker att det ändå säger något om karaktären, va? Eller? Nej, alltså det, och sen var det, de gick förbi en gata och där var det huset brann ner och det var en orgie, men hon ser inga knullande spöken där nu liksom. Det säger mindre om karaktären, det kan jag hålla med om. Men lite grann om världen, en del av världen saknas knullande spöken. Nej, precis, det säger att världen saknar knullande spöken. Jag vet att folk tycker om det och det kanske, men det är väl lite artsy, väldigt extremt subjektiv åsikt. Ja. Och det får man ha, det ska vi ha här, tänker jag. Nej, men jag kan också tänka ibland i vissa texter så att leka med orden på det sättet kräver ju väldigt mycket av författaren. Det är att liksom ta på sig en stor kostym och säga jag är så här bra på språket så att jag kan göra det här. Alltså om vi tittar på en helt annan genre så har ju
Tage Danielsson i sin poesi mycket med ordvrängeri och hans dikter liksom. Så du kan ju titta på poesi så hamnar du i att man leker med språket. Men det behöver man ju inte ha när man läser en fantasy story. Nej, men man kan ju vilja ha det när man läser en fantasy story. Men det beror på vilken det är. Nej, men det, så att, för jag håller med dig om att man ibland stöter på folk som liksom önskar att de kunde skriva så. Och så försöker de, men de når inte riktigt ända fram. Det är det jag är med på också. Men sen är det andra som skriver otroligt bra. Susanne Collins som skriver, har skrivit Hungerspelen till exempel. Mm. Där är det otroligt språk och jag är imponerad. Och det går fort för mig att läsa och det flyter på ett annat sätt. Jag blir inte alls lika störd i mitt läsflow. Men vad är det du gillar med språket där? Är det just det här flowet? Språket i sig utan att tempot. Och jag tycker att tempot saktas ner när man helt plötsligt ska prata om att det luktar gröna äpplen i luften och känslan med tunga steg. Och, alltså för mig blir det liksom, men jag skiter väl hur tunga dina steg är, jag vill veta vad du ska ha. Alltså, jag kanske är lite förenklad, jag är inte så artsy eller konstnärlig av mig, men jag är road av historier och jag är road av fantasy. Just det, så det, du vill ha fokuset på historien, inte på massa pjosk? Ja, det hörde ja, säga. Ja. Mm. Förstår. Rimlig åsikt, tack för det delen. Men okej, okay, Linnea då, nu, om vi ställer dig mot väggen. 90 sekunder, vad sa dig? Shoot, du med, puff. Den gamla matematikern, fysikern och filosofen Blaise Pascal skrev i ett brev. Det här brevet har blivit lite längre än vanligt för jag har inte haft tid att skriva kort. I ett brev från en person till en annan så må detta vara förlåtet. Men inte i litteratur! Att skriva en bok och ge ut den är att kräva tid av en massa andra människor. Vi som läsare kan då kräva av författaren att författaren har tagit sig tid att ta texten på allvar. Skönlitteratur innebär antingen att kunna berätta en berättelse eller att trolla med orden, helst båda. Och det är få, ytterst få författare som klarar av att göra det över 3 eller 4 gånger 800 sidor eller ibland ännu längre. För den som skriver dagbok utan en tanke på att någonsin få det utgivet så är det väl helt okej att bara låta orden rinna ur pennan utan att koppla in pannloben på vägen. Men den som skriver för andra med pretensioner att andra ska läsa måste väga sina ord. Använd hur många ord du vill, men mena varje ord. Den författare som inte gör det här får räkna med att boken istället för att bli läst snarare kommer att sluta som någon form av inredningsdetalj, som dörrstopp. Wow, Linnea. Det här var ju ett liksom, riktigt brandtal, verkligen. Ja, men... Nej, men jag tycker ändå att... Alltså... Ska man skriva för någon annan så ställer man sig ju liksom ändå på någon form av scen och säger, lyssna på mig, jag har något viktigt att säga dig som jag vill att du tar dig tid till att ta till dig. Mm. Och då att liksom bara ha hällt ut det som låg överst i hjärnan och sen skicka till tryck. Men tror du det är det som har skett? Då, för jag tänker det finns ju ganska många exempel på böcker som inte verkar fungera primärt som dörrstoppar men ändå är långa. Liksom. Tror du att de fattar bara puff? Nej, men det är väl det jag säger att det finns författare som kan få en berättelse och ett språk att hålla över länge, alltså över tusentals sidor. Mm. Men det är inte så många. Mm. Men som Pascal och många andra har sagt, det är lättare att skriva långt än att skriva kort. Det är ju sant, verkligen. För om du ska skriva kort, om du ska liksom destillera ut det viktiga, då tar det mer tid. Det är jobbigare än att skriva något långt och bara liksom hälla på och tänka att det blir bra i slutet. Ja, precis. Ja, men så är det ju, absolut. Men jag är inte säker på att det alltid är på grund av att de är snabba i svängarna som böcker blir långa. Nej, men man behöver ju inte vara snabb i svängarna. Jag tänker att det handlar just om det här att ta texten på allvar. Och, alltså, du kan ju hålla på länge och skriva, men utan att egentligen... Alltså, det finns ju, det är som när man repeterar på någonting. Du kan repetera kvalitativt eller inte kvalitativt. Mm.
Och ja, också att jobba med en text kan du göra kvalitativt eller inte så kvalitativt. Ja, ja, och du har ju, alltså, ja, du har ju, det är så svårt att prata om det här utan exempel. För det finns ju verkligen fall där det inte är befogat att ha långa texter och fall där det är det, tänker jag. Jag funderade på just det, om man kan se en skillnad som till exempel Tolkien å ena sidan, för att nu verkligen drämma till mig. Ja, det är så långt. Å andra sidan Robert Jordan, så där är ännu längre. Ja. Och det blir väldigt långt. Och det jag tror Jordan, och nu är jag har kul när jag läser Jordan-böcker, men han är ju till exempel en del sådana där ökända ställen som det är när någon får en dålig nyhet och han skriver att hennes mage faller ner i hennes fötter eller någonting sånt där. Och där har det nog gått ganska fort med skrivandet. Där har det nog gått ganska fort. Jag kan inte komma på något sånt ställe med tolken. Han har ju en talande räv på ett ställe i början. Men det var kanske mer för att han inte hade bestämt sig för vilken sorts berättelse det var. Ja, nej men, och det kan ju bli, ofta så kan ju böcker vara väldigt sega i början. Mm. För att man behöver bygga upp en värld som man behöver liksom, ja men du ska förklara hur saker hänger ihop, och det är inte alltid jättekul att läsa det, men man behöver det för att komma igång med resten, för där, alltså början av första Sagan om ringen där de håller på födelsedagskalas. Ja, det är födelsedagskalas och de dräller runt i en skog. Lite dikter. Jo då. Ja, det är dikter. Och det är ganska liksom långa dikter. Det håller på liksom. Och där kan man ju ibland känna att så här, alltså, han hade kunnat gå lite fram med häxaxen där. Men det, han är ju inte värst. Nej. Vem är värst då? Nej, men vi hade ju ett gräl om det här för några avsnitt sen om Sarah J. Maas. Är hon värst? Hon ligger på min topplista just nu. För att det var ju en bok som jag vet att Tillan tyckte var väldigt bra. Men jag bara tänkte att jag tycker att du lite grann pratar om onödigt orddrängeri. Ja, det är ju nära lite grann att man ska välja sina ord och alla ord ska ha en mening eller ett syfte. Ja. Och det är ju lite samma som min pet peeve, men jag tycker inte Maas faller under det. För att Maas håller ju sig till storyn och inte lägger massa vitsiga bilagor. Fast de höll ju på och sprang runt i 500 sidor innan de kom fram till någonting. Så det var lite så här Tom Bombadil skog igen, fast sämre, tyckte jag. För jag tycker ändå att det är skillnad på onödigt ordvrängeri när man har liksom försökt göra någonting men tagit sig lite vatten över huvudet. Och när man så här har skrivit saker och det finns saker man kan skära bort, men man har inte gjort det av olika anledningar. Men där handlar det om att editera liksom. För jag tycker ju Maas texter flyter på språkligt. Att hon kan skriva, hon har flow i sitt språk, det har hon. Men hon får hålla på för länge innan redaktören säger stopp och belägg. Hennes böcker hade varit mycket bättre om de istället för 800 sidor hade varit 500. Så men de vara, jag skulle säga, det är med den här nya, hennes senaste serie där jag tycker att det här börjar. För Glastronen och Thorn och Roses och allt vad det heter och saker. Där tyckte jag mycket mer att det var kortare, det flöt på bättre. Ja. Vi får nog spara det stora Maasgrälet till framtiden kanske. Ett eget avsnitt kanske. Jag tror det. Nej, men det är det jag menar, att det är så här, det är skillnad på att ha onödigt ordvrängeri där man så här försöker liksom vara någon form av författare och litterär magiker som man inte är och tar sig vatten över huvudet och snubblar. Där blandade jag metaforer på ett jättedåligt sätt. Det hade jag inte accepterat i en bok. Någon som gjorde så, kan jag bara säga. Det är en sak. Men det här att just editera. Ha en bra redaktör. Precis. Skär bort. Du letar efter fler bra redaktörer egentligen. Ja, det kanske är det. Man behöver ha någon som kan säga till en på ett vänligt sätt att du, det där kan du ta bort för det är onödigt, för att du har med dig på det här stället också. Du kanske har en ny karriärbana där. Kanske. Redaktören med häxaxeln liksom. Ja, kan vara jag. Kan vara du, fundera på det. Medan du funderar på det så ställer vi Stefan mot väggen, tycker jag. Vad är det som verkligen stör dig? Här kommer jag väl det verkliga stora samhällsproblemet. Nu ska ni få höra. Jag läser fantasybok efter fantasybok där karaktärerna sitter och skriver med stora fjädrar. Och det tyder på att författaren har gjort sin research genom att titta på film eller tv. För så har det aldrig sett ut på riktigt. Vadå, säger ni? Har inte fjäderpennor använts förr i världen på medeltiden och så? Jo, och faktiskt ända fram till mitten av 1800-talet. Men de såg inte ut som fjädrar, för man skar bort
fluffet, alltså det som sticker ut på fjädern, fanstrålarna som biologerna säger. Man hade bara kvar mittengrunkan på fjädern, spolen, för den gick att skära till så att den kunde användas som en penna. Och det fanns en bra anledning att man gjorde så här, för det är jättejobbigt att sitta och skriva med en penna med fluff. Dessutom så, ja, det kanske ser snyggt ut, men poängen med en penna är inte att se snygg ut, det är att man ska skriva. Och det är dessutom en begränsat hur länge det ser snyggt ut. För när man har haft sin penna upp och ner i pennskrinet några gånger och den har legat där och skramlat, så kommer det inte vara så mycket fluff som rufs och fjös. Och det kommer att se fruktansvärt ut. Så jag tycker det är dags för en folkrörelse. Där vi står fast en gång för alla att fantasykaraktärer skriver inte med stora fjädrar utan av pennor som är gjorda av fjädrar. Och därmed bastu. Ja, det här var verkligen de stora världsproblemen, ja, som du sa. Jag tycker det. Vissa pratar om här inflationen, brottslighet. Jag tycker felaktiga litterära framställningar av historiska skrivdom. Ja. Där har vi... Varför kan du så mycket om pennor? Jag använder dem ganska mycket. Och men faktum är att det var när jag läste paleografi en gång i tiden, alltså gammaldags skrivstil, just det, som läraren ondgjorde sig över detta, att det är fel i film och tv. Aha, så det är ett stulet störningsmoment, ja, så att säga. Ja, det är smittat så att säga. För när man väl vet det här kan man inte sluta se det. Nej, det och förstår jag. En sak med film och tv, men när det sen dyker upp i fantasyböcker också, då... Då är måttet rågat. Foten behöver sättas ner här, känner jag. Alltså jag som inte kände till det här har ju inte tänkt på det. Men nu när du säger det så... Ja, nu kommer vi alla störa oss på det här, låter det som. Mm. Ja. Men det man inte vet har man ingen skada av att hålla som det. Så det är därför jag ser till att alla vet det. Så just kan det, få det är bara så precis. Detta. Du ger oss nya störningsmoment. Ja, men det är bara det. Så det kan få ett slut. Vad heter det här? Fanstrålar. Så var det. Det är väl det här röret i mitten, va? Nej, det är ju mittengrejsen. Det är spolen och sen går det ut fanstrålar ifrån den. Ja, fluffet är fanstrålarna. Och jag önskar jag visste varifrån detta kommer. Jag skulle gärna vilja att det var så att den biolog som skulle hitta på olika delar av namn på en fjäder stack sig på en sån här och brålade aj, fanstråle! Men det hoppas jag med. Troligen är det inte så. Men om vi inte vet bättre så kan vi ju klubba att det var, ja, det var så, tycker jag. Till exempel. Om detta får fortgå så kan vi köra på med vårt spår, ja, tycker jag. Precis. Men tack för det, Stefan. Och tack Tillan och Linnea. Vad tycker ni om de här störningsmomenten? Håller ni med? Håller ni med om det här om pennor och längd och ordvrängeri? Eller tycker ni helt tvärtom? Vill ni ha fler fjäderpennor med fluffet kvar till exempel? Kommentera här nedanför i så fall. Och dela gärna med er av videon till någon ni tycker behöver lite extra klag i sitt liv, kanske. Och som sagt, glöm inte prenumerera på kanalen och följ oss på Instagram och Twitter. Där heter vi Fantasykanalen och Fantasykanalen 1. Då ses vi nästa gång!